Ja, mycket skönt att få avsluta en tung säsong med vinst. Jo, absolut. Som säger, det har varit en väldigt tung säsong. Så, självklart var det skönt att vinna idag, även om som sagt för tabellen och allting så var det betydelselöst, men ändå skönt att känna att man får en seger till slut och kan ta med sig det till nästa säsong. Hur upplevde du matchen? Vi började ju knackigt, eller egentligen hela första halvlek tycker jag vi spelade rätt dåligt. Jag tycker vi är inte tillräckligt aggressiva när vi försvarar och vi rör oss inte tillräckligt när vi har bollen. Ändå skapar vi en del lägen faktiskt. När vi väl gör de sakerna vi ska så skapar vi lägen. Sen i andra tycker jag det blir bättre. Vi vinner lite mer boll och kan spela lite mer, även om vi inte spelar fantastiskt. Men jag tycker väl att det är rättvist att vi vinner till slut. Östersund, inte något typiskt superettanlag. De bjuder upp en del ändå. Ja, verkligen. De spelar speciellt, de spelar 3-5-2 eller något, eller ja, någon märklig uppställning och alltså en hel del bra individualister och duktiga med boll och så, men det kändes som att när vi satte upp tempot och kunde pressa dem lite bättre så fick de problem, men ger man dem lite tid så var de skickliga, absolut. Du får sätta det avgörande målet i slutet av matchen. Kan du berätta om situationen? Ja, vi har fått lite tryckt efter en fast situation tror jag. Så Tis slår ut en boll till Figge som dunkar in ett inlägg. Och ja, jag känner väl att jag är ganska ensam så att jag kan ta emot den och sen bara placera in den. Det var skönt. Det var på tiden för att måla här hemma. Precis, det var första hemmamålet va? Ja, det var minst sagt på tiden. Om vi tar lite helhetsgrepp på den här säsongen, besvikelse såklart, men ja, vad beror det på att det hackade? Nej, men ja, enorm besvikelse såklart. Det har väl varit flera faktorer. Jag tycker inte vi har spelat tillräckligt bra många matcher. Sen är det klart, vi har missat enormt mycket målchanser, precis som vi gör idag. Det har varit väldigt många matcher då vi skapar tillräckligt för att vinna, men... Jag tycker vi har, en del matcher har vi saknat lite tempo i spelet som behövs för att slå de här lagen. Att det har gått lite för långsamt och då är det lätt för motståndarna att försvara sig. Det tycker jag har varit vårt största problem. Och sen som sagt att vi har bränt alldeles för mycket lägen. Om vi blickar framåt 2014, vad tror du om möjligheterna att förbättra sig? Nej, men det är klart, det måste vi göra. Vi vill gå upp i Allsvenskan så att det måste vi göra. Och det är klart att det finns jättebra chanser att förbättra oss. Vi vet vad som ska till och vi måste bara bli bättre på det. Och vi har en lång försäsong där vi kan träna på det.